5, 4, 3, 2, 1. Kör, kom igen nu! Höger 4 plus 40. Vänster 3 över krön 60. Höger 3 minus. 3 minus 40, krön 30. Höger 3 plus 50. Kort vänster 4 till. Höger 3 plus över krön 40. Höger 6 över krön 40. Sen vänster 4 minus över krön 40. Vänster 4 minus. Höger 3 plus nyper. Vänster 2 plus öppnar 60. Sen höger 2 plus trångt. Alltså sen höger 2 plus trångt över krön 80. Lyft i höger 4 minus. Höger 5 minus. Lyft 50. Höger 5 minus. Pass upp kort vänster 4 plus höger 3 plus. Lyft. Nu höger 4. Öppen vänster är trångt. Kom igen. Höger 5 minus över krön 60. Till vänster 5 över krön 30. Krön. Vänster 4 plus 60. Höger 3 minus 40. Höger 4 minus 50. Vänster 3 kort höger 4 plus sten inner 80. Vänster 5 minus 40. Höger 4 plus 50. Vänster 4 plus över krön 120. Kort vänster 4 över krön. Öppnar och knyper minus smalt. Till höger 4 plus över sprätt. Smalt. Höger 4 sprätt. Vänster 4 minus. Lyft vänster 3. Till höger 2 plus. 2 plus. Vänster 4 minus. Öppen höger 1. Här till vänster 1 minus. Vänster 1 minus till öppen vänster 1. Kom igen. Höger 3. 120. Bra. Höger 5 över krön sten inner. 100. Höger 4 plus. Krön vänster 5 minus. Till höger 4 plus. Vänster 4 över lite krön. Men här. Höger 5 minus. Till håll vänster över krön. Kinks. 80. Vänster 5 minus. Håll in över krön till höger 2. Till höger 2. Till vänster 3. Lång över krön. 40. Höger 4. Kinks. 60. Höger 5 minus över krön. Till pass upp. Vänster 3 ner vid träd. Nyper här. Ytter, höger 5, nyper 3. Här. Till kort, höger 4 plus. I vänster 1, i vägskäl. Upp. Bra. Vänster 4, lång nyper 3 minus. 3 minus. Höger 4 plus. Mycket bra. Kom igen, 60. Kort, vänster 5 till höger 4. Vänster 5. Höger 2. Till vänster 3. Vänster 3. Höger 3 plus. Till kort vänster 4. I lyft 40. Vänster 2 minus. Här. 40. Höger 5 över lite krön. Pass upp över lyft till. Pass upp vänster 5 minus över lyft. Öppnar och nyper 4 plus. Till höger 5 minus som nyper 3 plus. 50, sen höger 2 plus över krön. Vänster 4 över krön. Höger 4 plus. Till vänster 3 som nyper över krön. Nyper. Höger 4, 80. Höger 5 minus 60. Vänster 3, höger 4. Öppnar och nyper något. Här är vänster 3. Höger 4. Öppnar och nyper något. Kort vänster 5 i vänster 1. Kort vänster 5 i vänster 1. 60. Kom igen. Vänster 5 till höger 5 minus 80.
krön, pass upp, ner 60, kort hornhål höger. 60. Till höger, ett över krön, smalt. Här, ett smalt. 180. Håll mitt över krön. Dubbelvarning. 150, sen vänster, 2 minus över krön, smalt lucka. Upprepa. Här är en felband. Smalt lucka, vänster 2 minus, smalt lucka till vänster 2 plus. Vänster 2 plus. 50. Höger 4 plus, 50. Vänster 4 plus över krön, 40. Sen höger 2 trångt. Sen höger 2 trångt. 80. Vänster 2 plus, lång. 40, lång. Höger 5 minus över krön, nyper 4 plus, 120. Kort, höger 6 över krön, till vänster 2 minus. 50. Vänster 4 plus, höger 5 minus, 150. Höger 4, pass upp, nyper 3 över krön. Alltså höger 4, pass upp, nyper 3 över krön, triangel. 80 sen. Vänster 4 över krön, 40. I höger 5 minus, 50. Höger 5 minus, halv lång, nyper. Den är nyper, 60 kort, höger 5 minus. Till vänster 2, kort till vänster 2. Vänster 2. 40. Håll i. Höger 5 till vänster 5. Kings 80. Vänster 2 plus. Där framme. Ja då. 60. Höger 3 minus. Sten ytter. 40. Vänster 4 minus. Över krön. Till höger 5 minus. Dubbelvarning. 100. Kort. Vänster 5 över stort lyft. Smalt i. Höger 6 över mål. Kom igen. Förståndigt. Fan vad svårt igen. Ja, den här var svår.